Doit avoir un fier de match. Efter Böhms seger mot Wallner. Böhm ersätter han Wallner. Jag menar, i Tyskland ställan är detta en sensation. Att Böhm slår Gio i en EM-final tycker jag är sensationellt. Topp 12. Det var bidrog till att Äpplet sen gick till semifinal och sen vann han segern på topp 12. Gå på knock, pressa Äpplet antingen långt ut i forehand eller långt ut i backen. Äpplet ska få inte så stor vinkel ut i Äpplets forehand. Men när det blir skruv så har han inte lika bra. Bengt sa förut att han trodde att det här blir en öppen match. Mer än de två inledande i alla fall. Det blir inte lika öppet som mellan Gio och Böhm. Det blir det inte. För jag tror... Ja, fint då skott. Noll Äpplet i det där sorgemet. Var de på en liten stund inne i en forehand-duell. Det ville inte Roscoe få. Det ändrar han. Han håller moralen uppe. Vi ska gnälla lite, så spränger han ordentligt. Jo, men det, jag håller med dig. Det, ja, han har lite tur på den bollen där. Det märktes igår, var han ju bländande. Så än så länge så spelar han inte alls på den nivå som han har gjort igår och tidigare också i veckan. Nästan defensivspelare där. Slå lite hårdare. Det är annat han får en serva. Mycket utdelning på dem. Han vinner första set, 21-17. Jag tycker han vinner ungefär på samma sätt som mot Fetzner, utan att imponera. Ja, men det är alltså så att motståndet är ju kanske... Börjar nu. 2-1 i Sverige i lagmatchen, 1-0 till Appelgren i denna fjärde match. Ingår också det svenska EM-laget.
Hur bär han sig åt när han slår den här? Fantastiskt slag. Det är inget fel på den flippen heller. Det är en flipp, men den är ju stenhård. Ja, det är en smashflip. Smashflip, ja. Det är gärna över kväll också. Nu spelar han strålande. Nu är han nästan på väg upp emot den klass han visade igår. Ja. Och han flyttar på Roskopp. Längden på returerna, placering också. Nej, det är inte möjligt. Det är inte möjligt. Han förnedrar ju Rostov. Ser du väl? Men nu är jag van. Final. Äpplet har varit med en mängd av EM-finaler, så det är ju rutin som gäller. Det vågar jag säga redan nu. Ja, om Roskopf vänder på det. Sen som vi såg förra året, då i andra matchen, Appelgren 4-21-10. Ja. Likadant här nu. De har inte så tätt i första set. Men det var betydligt jämnare i alla fall. Tryggheten som gör att man kan spela ut därefter. Jaha, man skulle kunna säga att Appelgren har spelat 4 set snart. 3. Man kan vinna även om inte man spelar alldeles på topp. Ja. Han har alltså ett mellanspel som man kan knyta ihop sitt bästa spel med. En hög lägsta nivå. Ja, det har han. Och snart har han dryg. Ja, hans 12:e seger nu. Det är starkt. Saken är klar. Appelgren har viserat Roskopf.